Hej och välkommen till min tutorial på Anamorphic Illusions. Jag ska visa hur du skapar en illusion med hjälp av Photoshop och printer. Börja med att öppna upp Photoshop. När Photoshop är öppnat så går du in på din webbläsare. Du går in på Google. Vi skriver in Dice. Går in på bilder där och kollar Dice. Sen för att göra sökningen ännu bättre, går in på avancerad sökning. Du vill gå till bildstorlek. Du vill ha så stora bilder som möjligt, så tryck på bildstorlek stor. Trycker på avancerad sökning. Nu kommer den filtrera alla stora bilder längst upp. Så hittar vi snygga tärningar här. Ska jag se. Här hittar vi några röda fina. Går vi in på dem. Skärpan ser bra ut, så de tar vi. Går in på visa bild. Högerklickar. Spara bild som. Spara dem på en bra mapp där du kommer ihåg vart du lägger dem. Tryck på spara. Gå tillbaka till Photoshop. Tryck Ctrl-O för att öppna. Du trycker Ctrl-O. Du letar upp din tärning och du trycker på öppna bild. Markera upp allting så att allting kommer med. Skuggor, även det. Du trycker Ctrl-C för att kopiera. Vi kommer behöva dem till senare. Så nu ska vi göra en ny fil. Går in på arkiv, ny, tom fil. Går in på förinställningar. Och trycker på internationell tidning för att kunna hitta till A4-storlek. Se till att A4-storlek är markerad. Se till att upplösning 300 är markerad. Tryck OK. Nu har vi då ett A4 här. Och nu tärningarna sedan tidigare som vi har kopierat. Klistra in dem på A4 genom att trycka Ctrl-V. Då hamnar tärningarna där. Och nu ska vi då öppna upp den här Anamorphic Illusion-mallen som du redan har sparat ner. Gå in på arkiv, öppna eller Ctrl-O. Vi klickar på mallen. Anamorphic Setup Fix. Trycker på öppna. Så kommer den öppnas upp här. Och nu ska vi då dra över de här rutnätet till våran A4-bild. Så du går in på första lagret. Black Grid. Trycker Ctrl-A för att markera hela. Sen trycker du Ctrl-C för att kopiera. Sen går du in på ditt A4 som du öppnade förut. Trycker Ctrl-V för att klistra in det. Och när det har hamnat där går du tillbaks till mallen. Du markerar andra blåa lagret. Trycker Ctrl-A. Ctrl-C. Du går tillbaks till A4. Trycker Ctrl-V. Och nu ska vi då göra så att de stämmer överens med A4-bilden. Så det vi vill omforma dem. Trycker Ctrl-T. Du drar dem så att de stämmer överens i nederkant och på sidorna. De behöver absolut inte gå högst upp. Så när det fyller bilden så trycker du Enter. Du går in på det svarta lagret som vi la in. Trycker Ctrl-T, gör samma sak där. Se till att det stämmer överens med nederkant. Dra ut dem. Den svarta och den blåa linjen ska matcha. De ska ligga över varandra, överlappa. Då vet du att du har fått till dem precis rätt. Trycker Enter även där. Sen går du in på tärningarna. Vill flytta dem inom den svarta ramen. Trycker Ctrl-T för att omforma fritt. Se till att de inte går utanför kanterna. Du kan dra dem lite större om det finns plats över. När du har fått en bra position trycker du Enter. Nu vill du då länka det svarta
rutnätet och tärningarna tillsammans. Så när du har tärningarna markerade håller du in kontroll och klickar på lager 2. Och nu är båda markerade. Du högerklickar, trycker länka lager. Nu är då lagerna länkade. Allting du gör med det ena händer med det andra. Du vill omforma dem. Trycker Ctrl T. Drar upp lagerna till taket på det blåa rutnätet. Sen går du in på bild. Omforma. Perspektiv. Greppa tag i ena övre hörnan. Och drar ut tills det blåa och det svarta rutnätet överlappar varandra. När de gör det trycker du enter. Och nu vill du avlänka de där lagerna så att de inte längre hör ihop. Högerklicka på någon av de markerade lagerna. Trycker på bryt länk. Nu sitter de inte längre ihop. Och nu vill du dölja de två rutnäten så att endast tärningarna syns. Och nu är då Photoshop-delen avslutad. Nu, det enda du vill göra nu är att printa ut dem. Och för att printa trycker du på Ctrl P. Du går in, se till att du har den här bilden uppe. Se till att du printar ut på ett A4. Och så ska vi gå vidare alldeles strax. Så det du vill tänka på när du klipper till din illusion här är att du vill lägga en linje för att få det att se lite mer verkligt ut, som att det sticker utanför pappret. Så rita upp en liten linje så rakt som möjligt och så klipper du bort sen, klipper nära kanterna, klipper runt om figuren. Och sen är det bara att kika på den, då är den klar. Hoppas den här tutorialen hjälpte dig och jag önskar dig lycka till. Tack!